Då hälsar vi hjärtligt välkomna till en ny säsong av Fjällstugan, den tredje ordningen. Så nu är elen på, veden är huggen och tack vare de här två bland annat så har vi alltså en tredje säsong av Fjällstugan. Så ett stort välkommen säger vi till Linn Rydstedt och Joakim Mörnefelt. Tack så mycket. Tack. Om vi börjar med Joakim, vad gör egentligen en kommunikationsdirektör? Det är första gången vi har en direktör här i studion, så nu får du nästan förklara dig. Ja, kanske sista gången också. Alltså, bara direktör är ju lite jobbigt och lite gammalmodigt kanske. Ja, men det är det. Och, ja, men jag är inte purung heller. Men en kommunikationsdirektör på Svenska Spel jobbar med kommunikationsfrågor givetvis, hållbarhetsfrågor. Och jag har också alla sponsringsfrågor. Jag har Sveriges roligaste jobb. Härligt. Ja, näst efter Linn kanske. Ja. Ja. Och du är ju sponsorprojektledare. Mm. Vad gör en sådan? Mm. Nej, men jag jobbar som projektledare då för hela avtalet med Skidförbundet. Vårt nya fina avtal tillsammans med. Och sen är jag även projektledare för avtalet som vi har tillsammans med Riksidrottsförbundet. Så min uppgift är ju att se till så att aktiveringar och exponeringar tillsammans med er ser bra ut och att vi gör bra grejer tillsammans. Så jag skulle nog säga att det är nog jag som har Sveriges bästa jobb. Ja, ja. Vi har ju en massa saker vi ska prata om. Det här är ju lite grann av en uppvärmning för Fjällstugan. Så att det kommer fyllas på här. Allt eftersom säsongen rullar igång ska vi pynta och göra riktigt hemtrevligt återigen. Vi ska prata bland annat om Team Svenska Spel som är nytt för år. Vi ska prata om Svenska Spel Alpine Elite Tour. Sen ska vi också blicka framåt till vad som händer i helgen. Men Svenska Spel är ju ny partner till Skidförbundet och inte minst då alpint och skikross sen i somras. Vad var det som gjorde att ni kände att men det här vill vi vara med om? Ja, men Svenska Spel har ju en lång historik med svensk idrott. Vi började 1934 med Svenska Fotbollförbundet och sen dess har vi, ja, det är ju en del av vårt blodflöde. Det pumpar idrott i våra vener och ådror och det är ju vi jättestolta över. Och den relationen till svensk idrott som vi har, den är ju, hänger upp med vår produkt i hela Sveriges spelbolag. Och anledningen till att vi har tittat på hela skidförbundet hänger ihop med att vi... Alltså skidåkning är en del av den svenska kulturen. Alpin skidåkning är otroligt många människor som åker alpint varje år. Någonstans mellan 2,5 miljoner människor tar på sig laggen årligen och det gör ju att vi når rätt människor och pratar om våran produkt med folk på ett folkligt sätt. Superbra. För nu måste vi nästan reda ut här, ja. För nu är fåglar som har viskat här att vi har racingkarriärer på er båda. Vad har ni egentligen för relation till skidåkning, ja, då som nu, Linn? Ja, vad ska jag säga? Jag åkte för ÖFS, Östersund Freds och Slalomklubb, tills jag var 14-15 år. Jag, eller mina föräldrar mörkade väldigt, väldigt länge tills jag kanske var typ 7-8 i alla fall att det fanns organiserad idrott, att man kunde få åka bana i Gustavsbergsbacken och i Åre och i Duved. Så att jag minns att jag kom hem en kväll och sa att jag hade sett några då som åkte bana och mamma och pappa som har tävlingsåkt själva var sådär, nej, vi vet inte vad du pratar om. Men sen så började både jag och min syster åka för EFS och sen så... Ja, åkte omkring i bil med takbox runt om i Jämtland med omnejd och tävlade och sådär. Så det är väl lite av den lilla karriär jag hade. Men en glad tid låter det som. Ja, absolut. Det var ju fantastiskt. Och ja, minnen för livet och kompisar för livet och sådär som man har fått genom skidåkningen. Så ja, det är jag väldigt tacksam över. Och Joakim? Ja, men jag är ju smålänning och det är inte världens bästa förutsättningar, men min alpina karriär var i Vetlanda alpina klubb, VAK. Kättelsåsbacken och ja, men det mest avancerade var väl möjligtvis Kalanka Cup, lite skol-DM och sådana saker. Då. Men började tidigt, Kitzbühel första gången 1971, hör. Ja, det... Skruvade stålkanter och ledpjäxor, helenös, ja du hör. Ja. Men, så Linn är ju liksom proffset här i den här samtalen. Ja. Jag tror ni skulle behöva prata ner varandra här, men det är tvärtom. Nu försöker vi bara... Ja. Det är bra. Men nu åker skidor bägge två idag. Mm. Vart, absolut, när och hur åker ni helst? Ja, men helst i svenska fjällen, alltså vår, vinter, Duved tycker jag är underskattat. Ett det är ju så. Duved. Ja, men faktiskt, det är ju underbart om vädret tillåter såklart. Annars är ju Alpen också väldigt härligt och Italien väldigt härligt med all god mat och så. Mm. Nej, men jag åker helst. Spelar ingen stans igen, det spelar ingen roll var.
utan så mycket som möjligt. Men någon vända till svenska fjällen och förhoppningsvis en vända till Alpen också. Då. Mm. Men jag måste jobba lite emellan också. Det är typiskt så. Ja. Men kommer den gemene föreningsmedlemmen, eller säga att du har barn i en klubb eller att du själv åker, så kommer man märka någon skillnad i föreningen runt om i landet utifrån att det kanske är en ny logga på landslagshjälmarna? Vi har ju klivit in då som huvudsponsor till Svenska Spel Alpine Elite Tour. Och där kommer vi ha prispengar till vinnare i både dam- och herrklass under hela säsongen. Och när jag räknade ihop summan så är det 300 000 kronor ungefär som kommer delas ut då till vinnarna under den här touren. Varav hälften av de här pengarna kommer faktiskt, det var att vinnarna får bestämma själv till vilken klubb. Att hemmaklubben får 5 000 kronor. Och det går direkt tillbaka till föreningslivet. Och på det sättet, alltså 5 000 kronor kan låta som lite pengar, men det kan också vara mycket pengar för en klubb. Att kanske kunna köpa in det där materialet eller åka på den där resan. Mm. Så på det sättet tror jag att man kommer märka av det, just Alpine Elite Tour. Och sen så de andra 5 000 kronorna går ju till vinnaren själv i träning och tävlingsbidrag. Det kan ju bli ganska mycket pengar, tänker jag, för klubben. Jag menar, det är 14, vi kommer gå in på det här senare just med Alpine Elite Tour, men det är ändå 14 deltävlingar, så det kan ju faktiskt bli en riktigt bra summa. Mm. Men det är ju ofrånkomligt med tanke på att ni är ett spelbolag, statligt. Mm. Men hur hanterar man just det här? För jag menar, alltså jag läser någonstans att det är typ 240 miljoner som ni investerar i svensk idrott i olika sammanhang. Hur gör man liksom, alla vill att den summan ska växa såklart. Å andra sidan så med den spelproblematiken som finns. Hur resonerar man där på att vara liksom på rätt sida gränsen från att skapa större underlag för svensk idrott men ändå inte uppmana eller uppmuntra för mycket till att spela? Mm. 240 miljoner, det är det vi faktiskt la förra året. Mm, den har vuxit lite i år i och med att vi har gått in i bland annat då i skidor men också i några hockeyligor som gör att vi investerar mer pengar i idrotten. Men, och du är ju på någonting som är väldigt viktigt, att spel är ju inte vilken produkt som helst. Det finns ju en baksida med spel för ett ganska litet antal individer, men inte desto mindre så spelproblematik och spelberoende är ju någonting som inte är bra, och alla individer som hamnar i klistret så att säga, är ju ett misslyckande för oss och för hela spelbranschen. Men vi finns ju för att vi vill erbjuda spel på ett schysst sätt, att man kan spela tryggt och säkert och uppleva glädjen med spel då. Och sen tänker säkert många, men jag spelar inte, spelar ingenting som jag gör då. Men jag tror att många köper ändå en trisslott då och då, och då är man ändå med och bidrar då, i vårat fall till svensk idrott då. Men tittar man på våra produkter så är det är skillnad på produkter. En trisslott jämfört med ett nätkasino, det är ju liksom olika farlighetsgrader, lite som lättöl och starksprit då, å ena sidan då. Och för de lite svårare produkterna så har ju vi ett antal kontrollmekanismer där vi erbjuder spelarna ett antal verktyg för att ha koll på sitt spelande. Självtester, notifikationer och olika saker. Så att när det börjar accelerera så stiger också våran informationsgrad för spelaren så att man får koll på sitt spelande. Och börjar man tappa kollen, då har vi också koll på det i realtid, att vi följer upp spelandet och när det börjar gå så att säga överstyr, då vidtar vi åtgärder som ibland kan innebära att vi ringer upp en spelare med någonting som vi kallar för ett omsorgssamtal och pratar med en kund om man har koll på sitt spelande och hur det känns och hur man upplever situationen just nu då. Och i vissa fall stänger vi också av spelare som inte har koll på sitt spelande eller spelar över sin ekonomiska förmåga. För vi vill inte, och också enligt någonting som heter omsorgsplikten, så ska man inte spela över sin ekonomiska förmåga. Och då behöver vi ha koll på hur mycket pengar man tjänar eller sådana saker. Mm. Så då stänger vi ner spelarna. Mm. Men det är ju egentligen en av anledningarna till att vi finns, att vi har ett väldigt högt spelansvar, att det ska vara tryggt och säkert att spela hos oss då. Mm. Och vilken målsättning har ni med just, om man tar alpint och skikross då, som förbund, eller skidförbundet i stort. Vad vill ni få ut av samarbetet? Vad blir viktigt för er?
Det allra viktigaste tycker jag, alltså det är två grejer som jag tycker är otroligt viktigt. Det är just hållbarhetsfrågan som Svenska Skidförbundet jobbar jättemycket med, och det är vi också på Svenska Spel. Så där har vi jättemycket fina synergieffekter som vi kan dra nytta av varandra. Men sen handlar det också om både alltså breddverksamhet till elitverksamhet. Att vi verkligen kan få vara med hela vägen tillsammans med er och bygga liksom svensk skidåkning tillsammans. För allting börjar med bredd, och att vi verkligen så här, ser att ger vi medel till breddverksamhet så kommer vi också ha en härlig, bra elitverksamhet. Och vi jobbar ju med Tillsammans för fler rörelse till exempel, som är ett avtal, ett initiativ som vi har tillsammans med Riksidrottsförbundet, där vi just jobbar för det, att få fler rörelse. För att vi ser ju att 11-åringar slutar i föreningsverksamhet och vi tappar ut dem, liksom att man inte fortsätter med idrott. Så att vi jobbar jättemycket med just den frågan på Svenska Spel, och det gör mig jättestolt när jag pratar om det, att man som spelbolag verkligen gör det. Så på det sättet, de två delarna tycker jag är viktigt i just sponsorskapet tillsammans med er. För min bild av Svenska Spel, när man verkligen tänker på det, utöver att jag menar, ni finns ju på mer eller mindre all idrott som finns på tv. Mer eller mindre i alla fall. Men det är ju också, idrottsskalan är också tillfälle. Jag tänker på elitidrottsstipendiet och gräsroten. För det är någonting som faktiskt både våra aktiva men också kanske klubbarna har nytta av. Kan ni berätta lite om det? Elitidrottsstipendiet delar vi ut en gång per år, och de prisas på idrottsskalan då. Och det är ju en gedigen liksom ansökningsprocess till elitidrottsstipendiet. Och det ligger också med avtalet som vi har tillsammans med Riksidrottsförbundet då. Och det är ju våra bästa elit, alltså Sveriges elit, som söker det här stipendiet, som får då 50 000 kronor. Och det är 50 stycken stipendiater som vi prisar varje år. Och där har vi bland annat Alexandra Edebo som har fått priset, Sara Rask har fått det och Sara Hector. Så skidor är väl representerade i väl representerade i det stipendiet. Och vad är kravbilden för det? Du måste plugga också. Ja, precis. Kravbilden är att man ska bedriva studier på en högre nivå och en elitverksamhet. Och det är just därför att vi vill vara med hela vägen. Att när den där elitidrottskarriären tar slut, då, för det kommer den göra en dag, att det finns möjlighet att man har pluggat på en högre nivå och att man har fått möjlighet till det. Att en annan karriär är möjlig att ta vid efter. Då kan man bli sponsringsprojektledare eller kommunikationsdirektör. Det kan man bli. Men då måste det ta slut väldigt fort karriären. Precis. Det är otroligt. Det är ett viktigt stipendium. Eller viktigt. Det är otroligt roligt att vi har det stipendiet. Och som stipendiat upplever jag att man är väldigt stolt över att ta emot det där priset på idrottsskalan. Det är stort. Varför, om det är någon som tittar på det här nu och säger shit, jag har inte skickat in ansökan. När är det liksom stängnings... Ja, bra fråga. Det är någon gång i vår så öppnar ansökningen till. Så jag skulle rekommendera alla som vill söka elitidrottsstipendium, så tar man kontakt med Svenska Skidförbundet, för därigenom går ansökan till Riksidrottsförbundet sen då. Vi får in ansökan och så nominerar vi. Precis. Då så. Yes. Men var snälla. Annars blir det ingen jäkla nominering. Nej, men jag skulle också vilja lägga till varför vi sponsrar med den intensiteten som vi faktiskt gör då. Och det är klart att sponsring är ju inte en gåva, utan vi ser ju sponsring som ett kommersiellt åtagande. Att vi stödjer idrotter för att få både liksom affärsvärden och exponering tillbaka. Men vi pratar också om att de avtalen som vi går in i och de idrotterna som vi engagerar oss i ska på ett eller annat sätt bidra till ett bättre samhälle. Och det kan vara allt ifrån att vi tillsammans med en idrott, fotboll, damfotboll eller damhockey, investerar stora pengar i damidrott för att öka damidrottens kommersiella värde. Då finns det en bra koppling till det. Vi pratar också väldigt mycket om att vi ska fördela våra sponsringsmedel jämlikt och jämställt. Och det gör vi. 49-51. Spelar ingen roll om det är män eller kvinnor, men det är liksom precis 50-50.
Och det är krav som vi ställer på de förbund som vi jobbar med. Och skidförbundet och Alpin är ju föredömen när man tittar på hur man fördelar sina pengar och också hur aktiva, hur fördelningen är mellan aktiva åkare, man och kvinna, män och kvinnor. Mm. Sen är det väl så att tjejerna har varit mer framgångsrika. Det kan innebära att killarna kanske behöver lite mer puff och lite mer investering. Och så. Men det är så vi tänker. Mm. Det, och det är väldigt viktigt för oss att vi fördelar degen jämställt. Då. Mm. Vi ska också kolla lite grann närmare på utvecklingslagen. Det som tidigare kallas för träningsgrupp 2 som framförallt kanske huserar i Europacup-sammanhang. Ska vi få på skärmen här och se vilka består egentligen av. Vi börjar med herrarna kan vi göra. Och jag vet, Linn, du har ju träffat dem här på Alpine Games när vi var i Åre i somras. Vad är, när du ser åkarna som kanske inte syns på tv varje helg, men vad är din spontana reflektion när du ser dem in action så att säga? Ja, att de var sjukt starka. Det var väl det första man fick uppleva på plats där. Det var ju på Alpine Games i Åre i somras där Tobias vann faktiskt hela Games. Men det var ju jätteroligt att träffa allihopa, hela gänget. För det här är ju ett gäng som sagt inte kanske alltid syns. Några ser vi ibland på tv, sådär, men i det här gänget så har vi ju, som man kanske inte alltid tänker på, det är ju att vi har ju ett garde i, säg, Tobias Hedström då, som tillhör de kanske lite mer rutinerade åkarna. Han vann ju faktiskt JVM-guld 2019. Carl Jonsson och även Jesper Brändholm, det är ju åkare som har visat på en hög förmåga. Jag pratade med Magnus Larsson då, som är ansvarig tränare för det här gänget, och de sa att många såg väldigt, väldigt bra ut på försäsongen, men lite skadebekymmer och lite släng av covid gjorde att säsongen inte riktigt blev det man kanske hade hoppats på. Men det är ju en ny konstellation, och både Fabian Ackschwarz, som ju är bäst rankad i sin åldersgrupp i världen, samma sak med Adam Hofstedt, William Hansson, även han bäst rankad i sin åldersgrupp och så vidare. Så det är ju, även om killarna, när vi sen ska gå in på damerna, då är det så lätt att prata så mycket om medaljer, men det är oavsett ett spännande gäng som är på väg att ta form. Men min fråga till er är, varför är det viktigt med just utvecklingslaget? Varför liksom inte, för det här är ju ett initiativ som ska ge dem en extra knuff i rätt riktning, men varför gör man inte det med, med de som är elit och kan ta nästa steg ytterligare, utan det här är ju någonting som ändå ligger i sin vagga. Mm. Vi vill vara med hela vägen som sponsor, och det här är ju verkligen så att vi kan ge förutsättningar till nästa generations elit. Som du säger nu, liksom, de här har ju så fina meriter med sig. Det är ju de här personerna vi kommer förhoppningsvis se i världskuppen och ta sina första poäng framöver. Så därför är det viktigt, och att vi ger möjlighet till den här satsningen som det här gänget gör. Mm. Mm. Och vi ska ta och lära känna tjejerna lite grann bättre också, för de träffade vi nämligen i Storklinten i veckan, så jag tänker att vi ska ta och kolla på en film därifrån där några berättar om sina tankar kring att just vara en del i det här laget. Jag heter Sara Rask, jag är 21 år gammal och jag kommer från Sollentuna. Jag heter Moa Boström Missner och är 20 år och kommer från Uppsala. Jag heter Hilma Lövblom, jag är 21 år gammal och jag kommer från Täby. Vi är verkligen ett lag som, ja, vi har kul när vi ska ha kul, och vi är sjukt träningsvilliga och bra på att pusha varandra. Så att jag tror att vi får så mycket av varandra. Det känns lite unikt. Vi är verkligen en familj. Vi har det jättekul tillsammans och vi är vänner allihopa. Men det är ändå så här på träning att man kan göra lite tävling, men med känsla. Och det gör att det blir hög kvalitet på träningen och att vi alla utvecklas väldigt bra. I och med att alla har en bra toppfart så blir det liksom... Ja, men man ser Hanna och Hilma åker till Sölden, de gör det jättebra. Så vet man att så här, jag har tränat med dem hela vintern, jag vet vad de kan göra, jag vet vad jag kan göra i förhållande till dem. Det gör liksom att man inte ser på världskuppen eller liksom resten som är så stora ögon, utan att man liksom så här, allas resultat är allas resultat på något sätt, att man liksom får ner det lite grann. Det är kul att se hur vi är jämna, och där gick det bra för någon annan, men där gick det sämre för någon annan. Det är lite skönt att känna då så här, det är inte hela världen att en tävling går dåligt för ja, så blir det ofta för oss alla liksom. Jag ser fram emot att vi som lag ska fortsätta på den här nivån, och att vi tillsammans, kanske inte till det här året men de kommande 2-3 åren, att vi tillsammans ska kliva upp till världscupen.
alla kommer nog inte kunna göra det exakt samtidigt, men liksom att vi som lag ska storma in där, det ser jag jättemycket fram emot. Ja, så står det alltså ute i Storklinten och ni myser här i soffan. Ja, det gör vi. Du har ju tävlat i skidåkning själv. Vad känner du när du ser tjejerna och framförallt hur resonerar de, tycker du? Jag tycker att det är så himla fint att de pratar om den här lagkänslan. Att vi ska vinna som lag och att vi tillsammans ska ta oss till världskuppen och hela den biten i en sån individuell idrott. Så där var det inte när jag åkte. Om jag blickar tillbaka, utan då var det mycket mer liksom eget tänk. Så därför blir jag så himla glad i hjärtat när man ser de här unga tjejerna som tänker på det här sättet. Storma in där. Storma in, ja. Det gillar vi. Mm. Vi ska kolla på vilka laget består av också. Mm. För det är ju precis som på här sidan så är det 9 stycken åkare. Och vi sa det är många Stockholmsåkare, så här har det inte alltid sett ut i varken världskupp eller Europacup eller juniorlag historiskt. Så att det är kanske ett litet trendbrott som har hållit på under några år. Men det är ju, ja, för att nämna några, det är junior-VM-silver på Müssner. Sara Rask har ju vunnit JVM. Emily Henning på väg tillbaka från skada. Emma Salin också på väg tillbaka från skada, men vann ju ungdoms-OS-guld. Och ja, Hanna Aronsson Elfman vann. Hon tog sina första världscuppoäng här. Och det som jag tänkte lyfta lite extra är också Susanne Jakobsen från Storklinten som ser till vänster i bild. Det är ju en tjej som vann Alpine Elite Tour i fjol. Och det är dit vi ska nu nämligen. Vi ska inte dit med videon än, men vi ska prata lite om det. Mm. För att ni går också in som titelpartner till just Alpine Elite Tour som egentligen är vår elitserie, vår högsta liga på nationell basis som kommer snurra igång här i december. Det är den vi ser här också, vart stoppen är någonstans. Mm. Och det här du pratade om tidigare om just med den gedigen prispott som väntar för de här. Och det här har vi ju pratat Linn om just att alpint är ju en kostnadstyngd sport i mångt och mycket eftersom vårt land är avlångt och inte alltid alla som bor exakt i tävlingsorten är. Så det här är jag helt övertygad om. Och också när jag har pratat med åkarna att det är nog ett ekonomiskt tillskott som verkligen kan skapa förutsättningar. Så jag inte bara får vara snäll och fjäska nu. Jag tror verkligen att det kan göra, helt plötsligt kan det faktiskt gå plus på en racehelg. Och det är inte särskilt ofta på nationell nivå som du kan göra det. Så det tror jag verkligen kan vara det mest spännande om. Prispengarna vet vi ju nu, men totalsegrarna, där är ju en mystery box som ligger i potten. Och jag är otroligt nyfiken på vad det är. Jag var uppe i Storklinten nu och pratade med några från Team Klarna, ett av universitetsgängen där. Vad är det för mystery box egentligen? Vadå mystery? Nu har Linn slagt ut en smokescreen om vad det är för någonting. Vi hypar upp den nu, tänker jag. Och så håller vi på det. Och jag tänker att, men varför är det viktigt? För nu har ni ju, ni har skidförbundet, ni har landslaget och ni har också ett utvecklingslag. Men varför blir just tävlingsserien ytterligare en sak ni vill investera och vara en del av att utveckla? Men vi vill bygga, alltså vi vill ge förutsättningar till de här åkarna tillsammans med er. Här har vi, som jag pratade om innan, det är Sveriges nästa, alltså elitåkarna. Det är de bästa åkarna vi har på nationell nivå i Sverige. Och vi vill verkligen vara med där hela vägen. Och sen just det här med prispengarna, att vi tillsätter dem, att man kan, att vi får 50, alltså att de får skänka 50% av de pengarna tillbaka till sin klubb. Det är också, tror jag, att man tycker att det känns kul att ge tillbaka till den moderklubben man en gång var, där man blev fostrad och lärde skidåkning, och sen ta del av 5000 kronor själv också till tävlings- och träningsbidrag. Men just ge förutsättningar till den här touren, att vi tillsammans hjälps åt och gör den riktigt het i år, tycker jag. Ja, kommer livesändas? Det känns jättekul. Precis lite grann som vi gjorde på några tävlingar förut, men i år blir det fulla spel på den biten. Men jag tycker Linn sa det så bra, att vi vill ju vara med hela vägen. Det är klart att vi vill vara förknippade med landslaget, det som är på toppen på isberget, den yttersta eliten. Men att vara med och så de här fröna i början av karriären, det fanns ett gap där. Och där kan vi faktiskt kliva in och investera och få en jäkla skjuts i tillväxten i svensk alpin åkning. Vi ska inte prata längd, men vi gör samma sak i längd också. Då, så att vi får liksom den här bredden, bredd,
ungdomselit, att det kan växa upp så att vi får ett bra tryck i hela skideriet. Mm. Det är jätteviktigt. Skönt att ni kom in i riktig skidåkning också. Ja, visst är det. Ja, det har vi, så välkomna så. För det som var relevant där med Susanne Jakobsen och även David Törnqvist, de vann ju totalen av alpin elitor i fjol, och nu har de också sin plats då i landslagets träningsgrupper, vilket gör att det verkligen blir på riktigt. Ja. Det här är ingen alibi-grej för de som är på hemmaplan, utan det här är på riktigt. Och vi ska ju inte bara prata nationell skidåkning, utan vi ska även blicka fram mot det som händer i helgen. För det är ju återigen dags för världskuppen. Två veckor har gått, men nu är det alltså dags för återigen race på absolut högsta nivå. Och det här är gänget som kommer att göra för svensk del när vi då pratar om parallellslalom. Det är Sara Hector, Kristoffer Jakobsen, Mattias Rönngren och Estelle Alfan som representerar de svenska färgerna. Och det är ju damerna som då kör på lördagen och sen herrarna på söndagen. Och ni som har ett gott minne minns ju att det här var ju gänget som pangade hem VM-silvret i vintras. Mm. Och jag pratade med Fredrik Kingstap som är herrchef. Han hade ganska höga förhoppningar. Han sa att vi är inte där för att eventuellt kvala, utan vi är där för att smälla till. Mm. Bra. Det låter ju bra. Mm. Ja, det låter lovande. Vi ska få sändningstiderna också. Och då måste vi fråga, hur kollar ni på alpina världscupen någonting? Och hur gör ni det helst? Alltså, i år gör man ju helst monent. Ja. Tidigare år så har man ju halkat omkring på Vinterstudion. Ja. Ja. Men hur är det någonting, är det när det passar, har ni liksom en ska jag säga, när det väl är race, har ni liksom någon form av, vad heter det, förberedelse? Alltså, har ni någonting som ni, är det någonting ni tar er tid för, eller när, är det när det passar? Men det är klart man tar sig tid. Man tar sig tid. Ja, ja, då tittar man. Ja. Ja, ja. Och det följ med vintersport att man, eller man, det är lätt att man blir sittande. Ja, vad menar du? Och, solen där ute. Precis. Det där knäckebröt man börjar på vid 9-tiden, det knaprar man på fortfarande vid 17-tiden. Nej, men det är klart att jag tittar jättemycket på vintersport. Det är skitroligt. Mm. Är det någon av grenarna som ni liksom har lite närmare hjärtat, någonting som ni tycker är så här, men det här tävlingen vill jag ändå se? Alltså, generellt, ja. Nej, men jag käkar allt, men jag älskar störtlopp. Ja, du har ju ändå varit i Kitzbühel, så där, du har ju sett the real deal. Jag har sett the real deal, både då och vid några senare tillfällen. Nej, men störtlopp är ju... Vad är det som gör störtlopp så speciellt, tycker du? Nej, men det är ju liksom den här okontrollerade, kontrollerade farten. Det är den adrenalinkicken åkarna känner, det är ju jävligt häftigt. Linn, är det något av dig? Du ser lite extra mycket framåt. Jag tittar på allt. Alltså alpin skidåkning ser jag nog allt. Och om det är så att jag känner att jag behöver gå ut, så har jag nog telefonen liksom vid sidan av. Ja, det har man ju med sig. Nej, men det finns väl vissa störtlopp, absolut. Det finns ju en nerv i det. Men också kan jag tycka att Sulden är så här säsongstart. Nu verkligen sätter det igång. Den där isiga jävla branten. Det är ändå häftigt att se hur de tar sig an den. Sommaren är liksom officiellt över när Sulden går igång. Ja, exakt. Ja. Och nu längtar jag till Levi. Det ska också bli väldigt kul att se. På plats i Levi? Nej, tyvärr inte i år. Nej. Jag fick frågan. Du fick frågan. Ja. Men du tog den inte. Precis. David Fjell som är ute i manegen, han kommer vara undrande. Nej, han har ungefär samma känsla till Levi som vissa har. Nej, men alltså någon gång ska vi till Levi. Ja, det ska vi. Det verkar ju vara liksom ett intressant ställe. Mm. Ja. Och precis som i fjol så kommer vi att köra en FIS Predictor Challenge, och den kommer inte kicka igång förrän nästa vecka. Men ni som vet, ni vet. Det här kommer ju vara en veckolista och det kommer vara en totallista, och vinnaren kommer ju utöver äran också få fina priser. Men vi kommer ta det här mer nästa vecka, som då sänds på torsdag. Då är vi tillbaka med ett nytt avsnitt. För det är ju lite nytt i år. Det är säsong 3 av Fjällstugan, och vi kommer uppgradera den här lite grann. Det kommer inte vara varje vecka som vi kört tidigare, utan för att få lite mer tid att ta er ännu närmare sporten så kommer vi vara på fältet med diverse uppdateringar. För jag menar, utöver världscupen då, där vi kommer vara givetvis i Åre, vi kommer vara i Idre med skikrossarna, vi kommer vara på Svenska Spel Alpine Elite Tour och massa annat. Så vi kommer bli lite mer inslag från fältet. Jag hoppas att ni ser fram emot det lika mycket som vi gör. Vi säger stort tack till Joakim och Lim för att ni kom hit. Tack så jobba mycket. På nu. Mm. Tack så jättemycket. Se till att vi får ännu mer pengar in till idrotten, och glöm inte att åka skidor själv. Nej. Så ses vi nästa vecka. Mm. Hej då!